glada jublar man lite extra. Enkel. Så vi börjar med, ja, vi tar väl det som det står. Vi börjar med Erik. Erik, kan du tycka att Erik ska vinna? Applådera nu! Det var bra. Alla som tycker att Claes-Göran ska vinna, applådera nu! Carina ska vinna, applådera nu! Nej, det var nog inte så. Decibelmätaren har talat. Vad är det för datum idag? Det vet inte jag. 10 mars! Vinylkarakens vinnare är Carina.